Under de senaste åren har Mikaels kärleksliv varit minst lika i fokus, om inte mer än just hans läkaryrke. Vi talar förstås om romansen mellan tv-profilen och Lotta Engberg. De är sedan en tid tillbaka också sambos och stortris med livet tillsammans. Och paret vill förstås ta tillvara på alla möjligheter som sommaren ger. Precis som alla oss andra vill också Lotta och Mikael få lite välförtjänt ledighet tillsammans. Detta gör att tittarna nu en tid framöver tyvärr inte kommer få se Mikael dyka upp i TV4. Det är sajten Hent som rapporterar att tittarfavoriten gått på Semsester likt många av hans andra TV4-kollegor. Detta gör att Dr. Mikaels plats kommer fyllas av en annan läkare som kommer svara på frågor kring hälsa och sjukvård. Tidigare år har vi sett Marcus Olausson hoppa in i programmet, men denna sommar gör inte den populära profilen comeback. Istället kommer läkaren Robel Malki ta dr. Mikaels plats i Nyhetsmorgon. Det känns superkul, hoppas jag kan leverera, säger han till sajten. Samtidigt fick profilen även frågan om han fått några råd från dr. Mikael, men så tycks inte fallet. Nej inga tips, jag kommer nog sätta egen prägel. Men träffa gärna honom och säger hej, säger han.